så gör man när man åker Repsol Honda och så här långt. Oj, härligt att se publikens jubel! Ja, det är riktigt härligt att se. Nu står jag, känns som jag står på hjärn också. Så nu är det bara lite grann kvar för Tony Bo. Sen har vi den officiella prisutdelningen nere vid scenen, startrampen. Har vi där nere om bara någon minut. Då har vi ett hinder kvar, eller en liten sten kvar att ta sig över. Han heter Tony!